Nu har vi med oss Sigge Eklund, författare och poddare direkt från Los Angeles. God morgon, välkommen till oss. Du har ju tidigare sagt att ingen annan skribent har haft så stor påverkan på dig som just Lars Norén. Skulle du kunna utveckla det? Nej, men jag tycker det har varit vackert att se hur många som har sagt liknande saker det här dygnet. Jag tror att det har att göra med, alltså det säger någonting om vad teater kan vara. Det som många upplevde när de upptäckte honom, alltså i teatern. Särskilt i min generation, alltså vi hade ju växt upp och liksom fått veta att vi skulle, det läskigaste som fanns var Motorsågsmassaken eller Exorcisten. Och så kom hans pjäser när jag var liksom tonåring eller 20. Och det var ju som någon slags splattermovie fast för vuxna. Och därför mycket mer spännande och läskigt och förbjudet när vuxna par, när vuxna familjer bryter ihop och de här uppgörelserna sker och allting går sönder. Det var så otroligt läskigt och spännande. En del har ju beskrivit honom som vår tids Strindberg. Vi fick också en Bergman-jämförelse här tidigare. Håller du med om den jämförelsen? Är han där uppe med de giganterna? Ja, alltså han, jag ser ju, det är fyra faser egentligen. Han har ju dominerat först poesin, sen familjedramerna, sen alla de här pjäserna om samhällets utslagna och sen slutligen då de här dagböckerna som jag tror kommer gå till litteraturhistorien. De kanske var lite för nära kulturvärlden, för nära oss för att riktigt uppskattas för de litterära mästerverk som de var. Men jag tror att de kommer läsas i många, många år framöver. Alltså, det finns ju egentligen ingenting liknande i svensk litteratur än de här jättetjocka böckerna där han på ett otroligt poetiskt språk beskriver sin vardag. Han liksom dominerade ju var och en av de här faserna. Han borrade ju djupare ner i både poesin, dramatiken och i dagböckerna än vad någon annan hade gjort i de genrerna. Och det gör han ju inte i formen egentligen. Formen är ju ganska klassisk. Ni vet, många av de här familjedramerna, de var ju väldigt traditionellt upplagda. Alltså en familj har middag, det kanske är midsommarafton, gästerna kommer och man märker att det finns spänningar under ytan. Men allting hålls i balans tills den stora katastrofen, när allting kommer upp till ytan och så blir det då kaos. Men så att ramen var ganska traditionell, men det är ju i språket som han bär med sig att han var poet. De här otroligt elaka och vad heter det, dräpande kommentarerna som de här paren säger fram och tillbaka till varandra, som gjorde att många i publiken faktiskt skrattade också, fast det var så obehagligt som hände på scenen. Vi har ju pratat om dikterna, teaterföreställningarna och hur han hela tiden utvecklade sig själv. När tycker du att han var som bäst? Alltså, jag tycker man får inte glömma att han som person också var nästan som någon slags filosof, var väldigt inspirerande. Alltså hur han pratade om sitt skrivande, hur han pratade om sitt eget sökande och sådär. Otroligt öppen och otroligt ärlig. Jag tror det är det som har gjort att så många människor har varit rädda för honom, därför att det finns egentligen ingen annan i offentligheten som är utanför offentligheten som han, som är så fri. Alltså det är läskigt tror jag för många att han var så fri. Att han, många av oss andra har ju, vi har massa band till vänner, till institutioner som vi jobbar för, eller företag som vi jobbar med och så vidare. Massa lojaliteter. Han var ju sedan 30-40 år tillbaka fri, och det gjorde att han vågade skriva det han tänkte och kände på ett sätt som ingen annan i Sverige gör egentligen. Och det tror jag skrämde många. Det såg man ju när de här dagböckerna kom, de första delarna kom, hur han försökte liksom skjutas ner. Många försökte bagatellisera de där dagböckerna som elaka, eller att dagböckerna handlade om hans shoppingrundor och sånt där. Otroligt fånigt sätt att försöka förringa de dagböckerna. Men det tror jag var för att han var läskig för många eftersom han var så ärlig. Det ser man ju också i intervjuer. Det är otroligt. Jag rekommenderar alla att titta på Lars Norén-intervjuer. Mm. Det är för att han är så jävligt ärlig. Alltså han liksom närmar sig svara på frågorna på ett sätt. Man hör hur han liksom tänker efter. Han vill verkligen säga sanningen i varje svar, och det är väldigt ovanligt. Det finns mycket att minnas med Lars Norén. Tack så mycket för att du var med oss, Sigge Eklund, direkt från Los Angeles.